1202 Jag ska bara göra det större så att ni ser. Avläs okay, X och I-koordinaterna för fluga A och ange dem på formen X och I. Den där fluga A. har vi där. Ska man titta på X där som är fyra, så, så skriver man det. Skriver man en parentes Tittar man på X på den som är 4 och sen tittar man ditåt och det är det tre. Då är man klar. Spinden sitter i punkten 00, alltså spinden där. Vad kallas den punkten? Det kallas origo. Så när det är x och y är noll, noll, noll båda är noll, då heter den origo. Antingen koordinaterna för flugorna b, c och d, alltså b, vad har den? negativ 2, negativ 3 och sen 2, negativ 3 som är x och 2 som är y. Och då Eh, se då. har vi... Vad gör jag. X som är negativ 6 och Y som är negativ 2. Jag vet inte varför det finns inget negativ där. Så negativ 2 ska det vara. Och sen i D i D ser ni att x r er hui sen i sam r er negativ Fira.